Ja, alltså Jürgen Meltzer, han har varit åtta i världen, han har varit sen i Franska öppna. Ja, det är en stor spelare jag möter och jag är riktigt glad att jag vann. Det är bra insats för mig. Vad hinner du tänka då? Först 1-0, då får du lite vind i ryggen och så 2-0. Hur går tankarna mitt i matchen? Ja, det var en av mina två bästa set jag spelat. Riktigt positivt, jag spelade ut, kom fram på nät mycket, servade bra. Och sen hinner han i kapp lite grann, två lika, och sen får jag ett snabbt break i femte. Så starkt att jag kan stänga klart matchen. Och när han utjämnar till 2-2, blir du nervös då? Har du orken, känner du? Ja, tydligen hade jag ju det. Men alltså, det är upp och ner. Alltså, man blir trött och så går det ner. Men jag hittade adrenalin igen och jag är bara nöjd att jag kunde klura ut det. Vad är du mest nöjd med att ha klurat ut då, i ditt eget spel? Att jag spelade ut två set liksom, mot en topp 100-spelare. Och så spelade jag ut helt 6-3, 6-4. Det är jag mycket nöjd med. Hur mycket betyder sånt att vinna sin första match över fem set? Jo, jag är jättenöjd. Alltså fysträningen går bra och att jag klarar att göra det mot honom också, det är positivt. Nu lever matchen ända till på söndag. Är det lättare då att spendera de här dagarna fram till matchen och veta det? Ja, mycket roligare. Liksom, imorgon kan jag ta det lugnt, titta på dubben, heja, äta bra. Sen får vi ladda om för sista matchen på söndag. Ja, vad är det största segern någonsin var? En av dem.